Ja. Jag tycker vi ska släppa fram Christer och sjunga. Du var inne på den här, vad heter den? Min käre vän. Min käre vän. Vi bett Guds namn. Mikrofonen är din. Yes. Här kommer Christer Åberg från en år. Jag heter Christer Åberg. Hej. Jag har bytt namn på honom till Åberg istället. Nenne har lite problem med namn och så, men... Vilket du har på det här? Gustav! Annars är det bra med dig, Christer. Det är bra, är det? Ja, du har tagit dina mediciner för ikväll. Jajamensan! Det är viktigt för den här åldrarna att ha tagit sina mediciner. Jag brukar min fru säga när hon är med på möten och ibland inte gillar allt jag gör. Han har inte tagit sina mediciner. Men Tristan har gjort det. Ja, det är gott, Tristan. Hur mår din lilla flicka nu för tiden? Hon mår väldigt bra. Hur gammal är hon nu? Hon är 11 år. Och hon hette? Desiree. Jag skulle fråga de andra om de visste det. Ja, men det är du, det flesta, vad tror jag. Är någon som vet vad Desiree betyder då? Och kan du vinna en bussresa ner till? Det var någon som sa att den önskade. Ja, du har vunnit bussresa på Söderåten. Grattis. Kan du åka veckan? Okej, en Åge Samuelsson-melodi. Det kan inte ni från Norge. Du får jättegärna sjunga med på den. Ja. Min käre vän, har du en kustad? Han liknar nästan han George Formby.
Vi kommer ihåg att spela lite puckelille, får vi höra vad det ska låta. Ja, det ska låta. Så här. Visst är det vackert? Vilken du? Det är August. Ja. Vi låter dig bara ett litet ögonblick. Ta det bara lugnt. Sitt stilla. Christer Puckeleden, spela lite mjukt och fint, Christer, likadant som du gjorde nu. Kanske att det finns fler som vill börja spela ukulele. Är det några fler här som spelar ukulele? Där, titta! Ja. Jag ska bara berätta för dig att jag har börjat en liten kurs på internet. Du kan se det på YouTube, hur man lär sig spela ukulele, och Facebook och på min sida. Okej, är det ukulelekurs? Ja, helt men du... gratis. Men du har ju andra kurser också. Ja, men de är gamla. Här är en ny ukulelekurs. Christer på ukulelen. Han spelar lite, vi tar lite piano och lite lugnt. Och Christer, han spelar på ukulelen lite. Så blundar ni och så känner ni att ni åker iväg mot Hawaii kanske. Men så är det gott. Christer, kom igen. Du hade nyss. Ja, vi tar C. Ja, vi tar C. Då tar vi, så spelar du bara lite. Ja, men det, jag har en liten idé här. Ja. Jag kommer inte igång i djur här. Vilket tryck det var på Christer. Vad säger du, avspelare? Ja. Det var inte dåligt.